Jag skriver till honom hur vi ska hoppa. Han är på väg. Vi får hoppa nu. Ja, hoppa nu. Ja, west. Ser ni byggnaderna med två hangarer? Den här, mot west 440. Försök dra, dra emot den då. Är det någon mer på väg här eller? Jo, vi har team. Jag drar rätt ner här på de här byggnaderna. Oj. Som fan du. Nej, var långt bak är. Är du full igen? Nej. Är det någon som är det någon? Jag är det också. Oh shit, jag är ensam och tre stycken. Jävlar vad långt bak du är. Oh, jävlar vad lagar! Det är du där! Vad ska det två här? Det är två på styrbord. Fuck, jag är ensam och tre dudes. Det är två här borta med oss, det är två vid två. Låter som en bra plan. Man är ingen av de här containerna öppna. Nu kommer de, ska. Och han kommer för mig. Finns det inga pistoler för? Med vapen överlag. Vad ska jag? Överlev bara, försök överleva, jag lutar en pistol. Ja, jag är död. Vad fan? Jag har shotgun. Sucka dick! Nej, du dog, dog! Skojar du? Vad gör ni? Skjuter ni ner varandra? Vad fan, Oskar? What? Oj, helvete! Det gjorde du fan inte för mig själv! Att han blev teamkillad. Vad gjorde du för något? Ah!